pappa sa att Malmö var en riktig blåshåla. Det stämmer. Ja, Polars ska till Malmö och hälsa på Billy Hussein, eller Göran Svensson, eller något där. Gunnar Svensson heter han. Kan det blåsa den? Ja, så liten är inte när man står där. Ja, jag var ett liv. Ja, jag sitter till Malmö. Nu sitter jag och väntar ut middagsrasten. Har inte så mycket att göra. Yes. Så kul var det. Jag var i Malmö. Men nu kan jag inte play. Just det var högt. Det är högt. Det var högt. Längst bort någonstans. Annars mycket att göra så, va? Och gå till bil. Nu kan du sjunga. I touched my drink in one of those cars.